När Pelle anländer har kollegan redan hunnit fram och ser till att skydda den stillastående bilen. När vi kommer fram så står hon utanför bilen då, mellan bilen och tunnelväggen där. Ja, det är Malou von Sivers, så det är kul att möta en annan kändis. Malou von Sivers är sedan många år en välkänd TV4-profil. Framförallt som programledare, men även som journalist och författare. Hej! Pelle, vad är det som har hänt? Plötsligt så fick jag motorstopp. Det bara liksom, det är en automatväxlad, så den bara fungerade inte. Och jag hamnade mitt i tunneln. Så att det var rysare, för man visste ju inte om folk skulle se mig. Många får en lite klaustrofobisk känsla där, eftersom det är väggar och sen är det vägbana. Det är ingen rolig miljö, speciellt om man inte är van att vara där nere, så brukar många få lite tunnelfobi. Bergaren i alla fall ringde här och de åker från Södermalm nu, så den är väl här om en liten stund. Ja. Men en av oss stannar kvar. Ja, vad snällt. Om det inte händer något drastiskt. Man känner sig väldigt väl omhändertagen. Mm. Det är det vi är till för, just sådana saker. Ja. Det var väldigt dramatiskt att få stopp i en tunnel. Det var obehagligt och jätteotäckt faktiskt. Det kändes jättebra att det gick så snabbt att få hjälp. Vi har ett gemensamt intresse att läsa och skriva. Och då hade de lite böcker de skulle lämna tillbaka. Så att jag fick rota lite här. Och då hittade jag några böcker här, ser du. Om man blir erbjuden så får man ta max 2 böcker, tycker jag. Jag nallade de här, det okej? Okay? Den är jättebra. Och den är bra. Ja. Absolut, och så fick jag. Ja, tack. Lycka till. Ja. Hoppas du får vila lite ikväll nu då. Ja, tack. Ja. Men du, den här är ju skitbra. Den måste du ha också. Är den bra? Ja. Jag tog 2, men så fick jag en till. Så 3 tydligen får man ta.